Du kollar på Cyberzoo. Jag heter Jennifer Järvång Julhorn och jag driver ett företag som heter Medusa Reptiles. Jag tänkte börja med att prata lite om varför ni överhuvudtaget ska lyssna på mig. Då ska vi se här. Jag fick min första orm när jag var 6 år gammal utav min pappa. Jag har då studerat reptiler. Jag började redan som 6 år att studera redan då. Det är inte alla 6-åringar som gör det heller, men med autism i grunden så blir det så. Och det är då, sen 1993, och då är det då en bild på mig här där jag hade med min taiwanesiska beauty på en talangjakt i skolan. Jag tänkte att nu ska jag utbilda folk. Hälften av mammorna i rummet ville gå därifrån. Nu idag så föder jag upp ett flertal olika ormarter och det har jag gjort sedan 2016. Innan det har jag bara hållit på med det på hobbynivå i princip. Det har varit en stor passion i mitt liv. Sen började jag föda upp dem, jobba med det professionellt. Och så har jag då även jobbat för flera stora reptilföretag i flera olika delar av världen. Jag har varit och deltagit i herpetologiska expeditioner och jag har nu även ett herpetologiskt certifikat. Så att nu är jag certifierat proffs. Då ska vi se här. Om man börjar då med grundläggande skötsel. Man måste då bidra med väldigt mycket olika saker och det måste vara artspecifikt. Det betyder att ni måste utveckla det här beroende på vilken typ av orm eller ödla eller djur i ren allmänhet som ni väljer att ha hemma. Och man ska alltså, det absolut minsta ni kan ge era reptiler, det är grundläggande. Om ni skulle bidra med under det grundläggande så ska ni kanske inte ha reptiler från första början. Det ni kommer märka nu är att Pontus är väldigt pedagogisk, han är väldigt snäll. Jag är inte snäll, jag är väldigt strikt. Och då ska vi se här, det som behövs då är vid ett grundläggande, det är ett artspecifikt terrarium och habitat. Det vill säga att ni behöver utveckla det här efter precis den arten som ni har. Ni går ut, ni läser om den, ni ser vart bor de ute i naturen, vad finns det för klimat där, hur kan jag anpassa klimatet på ett liknande sätt i mitt terrarium. Det vill säga temperaturgradient, luftfuktighetsgradient och så måste ni ha det i baktanken. Korrekt temperatur och luftfuktighet, det var precis det jag just sa. Rätt diet. Man kanske kan tro att alla ormar kan överleva på möss eller råttor och så är det inte. Det finns väldigt många arter som behöver en varierad diet. De kanske äter fisk, amfibier, grodor, andra typer av fåglar. Insekter finns det vissa som äter också. Så där måste man vara ute och verkligen studera att kommer jag kunna ge min orm eller ödla den diet för att de ska kunna leva ett fullgott liv. För att ger man dem inte rätt diet, rätt vitaminer så kan det tyvärr vara så att livslängden påverkas enormt mycket. Du kan ha en art som ska leva i 40 år och kanske helt enkelt dör efter 10. Och det kanske inte är det absolut bästa alternativet. Och så konstant tillgång till färskt vatten, det säger sig själv. Kontinuerligt underhåll, städning, hälsokontroller och så vidare. Sen har vi då fullgod skötsel. Då ska man variera dieten ännu lite mer. Och det som Pontus även var inne på, att man ska försöka utveckla då utefter hur det fungerar i naturen. Och hålla koll på, så länge man håller koll på att era reptiler inte blir under eller överviktiga. Så kan man kan flexa lite på när man matar dem. Det behöver inte vara strikt varje torsdag klockan 5. Men det man ska också tänka på, som väldigt många säger när man är ute och läser på forum, det är att om din reptil kan få i sig, tryck i dem så stort som möjligt, det är bra. Alltså kan de få i sig det här bytet så tryck på det bara. Öka storleken, få dem att växa. Nej, absolut inte. För det reptiler gör, det är att de samlar på sig, reptiler är inställda på att de inte ska få mat hela tiden. Så deras kroppar samlar automatiskt på sig allt det fett som de kan få från sin mat. Så det är väldigt enkelt för en reptil att bli överviktig. Övervikt är ett direkt dödligt symptom för en reptil, även för människor i viss mängd. Men för reptiler är det alltså extremt. De utvecklar alltså fettbildningar runt sina inre organ. Vissa reptiler så ser du inte ens att de är överviktiga, men de kan fortfarande ha fettdepåer runt sina organ som sen gör att de inte lever ett tillräckligt långt liv. Så där måste man vara försiktig. Och att då utveckla det genom att mata på ett schema som inte är lika kontinuerligt, utan det kanske går 3 veckor, det kanske går 1 vecka, och att man även matar med lite mindre bytesdjur.
Tryck ner djuret lite. Har du en orm som kan trycka i sig en stor mus, gå ner till en liten ibland. Växla lite, håll lite koll. Det är inte hela världen. En orm mår bättre av att vara precis innan att vara lite för smal än att vara lite för tjock. Så det behöver man tänka på. Det här är en missinformation som existerar jättemycket ute när man läser på forum. Så den trycker jag på väldigt ofta. Och så ska man ju helst ha tillgång till UVB, variationer i ljus, luftfuktighet och temperatur och nära till en djurklinik och veterinär. Enligt mig så ska man ska bidra med både grundläggande och fullgod skötsel. Det är någonting som jag tycker att man alltid ska sträva efter om man överhuvudtaget ska ha något djur. Sen kommer vi då till det lite mer avancerade och det är exceptionell. Där lägger man även in berikning och träning. Så som Pontus har gjort med sin varan till exempel. Att han har punkttränat honom. Eller som för andra ormar så kan man kan lägga maten i en form av pussel... mackapär av något slag. Där de kan liksom försöka leta efter maten. Man ska simulera en jakt för sina reptiler. För att de ska kunna simulera sitt naturliga beteende ute i naturen. Det här är ingenting som är absolut nödvändigt, men vill man att en reptil ska leva ut efter sitt naturliga beteende så tar man in det. Och sen har vi då det slutliga steget som är optimal. Och där har vi det egna valet. Alltså att reptilen själv ska kunna välja precis mellan alla de här sakerna som ni har bidragit med. Och helt på egen hand välja hur och vad den vill göra. Du kan till exempel presentera 2 olika sorters mat, se vilken den tar först, okej, då är det den ska äta idag. Eller som Pontus har gjort när han går in och sätter sig i ett hörn och hans reptil får själv välja och interagera med honom. Och så att man inkluderar samtliga av de andra punkterna på den här tabellen. Så det här är vad jag, som sagt, som det står här, det primära målet för all form av djurskötsel bör vara att minimera negativa erfarenheter och att främja positiva förhållanden och naturligt beteende. Ta det de gör i naturen, plocka ut alla de negativa sakerna, plocka ut sjukdomar, plocka ut stress, plocka ut stressen för överlevnad och istället inför allting positivt, allting bra för reptilen. Det ska ni inkludera i deras liv, även i fångenskap. Och sen som sagt, bidra med fullgod skötsel men sträva efter exceptionell. Men om man inte kan nå upp till den exceptionella så ska man inte känna att nej men då ska jag inte ha någon, utan det är lugnt. Alla gör misstag. Så länge man lär sig och så länge man utformar ut efter sina misstag och helst inte gör om dem, kör på. Alltså det är eran passion. Go for it. Jag gjorde det. Tro mig, jag har gjort misstag. Men skillnaden från mig och många andra människor är att när någon har poängterat ut mina misstag så förändrar jag och förbättrar för djuren. Tack för att ni kollade på klippet. Ni får gärna ge en tumme upp och prenumerera på vår kanal.